4244 som ni ser här nu, hur lång är en katet? Så vi ska leta efter x-värde på x. De är likadana, så det betyder att den här är en likbent triangel. Likbent rättvinklig triangel. Så har vi a upphöjt till 2, addera med b upphöjt till 2 är lika med x upphöjt, nej, c upphöjt till 2. Då har vi x upphöjt till 2, addera med x upphöjt till 2 är lika med 24 upphöjt till 2. Så har vi två stycken sådana, så har vi 2x upphöjt till 2 är lika med 24 upphöjt till 2 är 24 upphöjt till 2 är 576. Så dividerar vi båda led med 2. Så befriar vi x upphöjt till 2 är lika med 2. Sen har vi 8, det är 16, och 8 igen, 288. Tar vi roten ur av båda, så har vi x är lika med roten ur 288, eller ungefär, roten ur 288 är ungefär 17 meter, är det, så ungefär. Men det exakta är den här.